Vilket stycke är det här då? Kärlighet utan strumpor. Ett sorgespel I fem akter. Vi ska ju läsa det. Det är publikum som ska få göra jobben liksom. Det är då 8 dogma och följa dogmen är lite vanskligt. Av och till. Och av och till så går det ganska grejt att följa dogmen. Och svara på minst ett av livets stora spörsmål. Jag husker 3. Så det är 5 som är lite vanskligt att följa då för mig. Jag kan, kanske jag kan snacka lite in I mikrofonen. Hör. Dabbar lite till intervjuet. Vær alltid tro mot teksten, det var nummer 2. Nummer 3. Teksten skal alltid kommenteres. Ikke illustrere det. For meg? Det handler om dette, som egentlig styrer hele stykket. Hvorfor folk skal komme og se kjærlighet uten strømper? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke?